Varmt välkomna ska ni vara till Travkött avsnitt 179. Kristoffer Jakobsson står sida vid sida tillsammans. Staten och kapitalet sjunger ju Tåström och Ebba Grön. Ja. Sören, du är. Ja, jag är. Hur mår du? Jo då. Det knallar på. Tisdag den 21 december. Mm. Det är ju jäkligt mycket trav nu som kommer. Ja, det är det ju verkligen. Det är kul att följa upp det i alla fall. Ja, det är ju det att göra om vi ska hänga med på allt. Ja, sen har vi ju, eller jag har mitt gamla motto. Jag tittar aldrig på trav ovanför Dalälven. Nej. Det tycker jag är bra. Även om det är V75 så måste man ju pausa lite ibland. Och är det Ålborg eller Århus som kör på julafton? Ålborg kör på julafton. Mm. Spännande så. Du, vi ska ju snacka upp den 22 och det är ju någon jackpot är väl fel. Jackpot på V86. Och jag kan säga att jag gnäller ju ofta på listorna och antalet hästar i loppen och sånt där. Nu är det bra faktiskt. Nu är det roliga lopp. Och jag kände som inte som vanligt kanske, men rätt så ofta så känner man hur fan har man tippat egentligen. Alltså det är svårt att välja ut hästarna. Det kommer inte någon direkt till den. Sådär. Det är 16 miljoner i jackpot på V86. Sen är det ju uppesittan på lördag. Torsdag måste det vara i Halmstad. Julafton, fredag och sen ja. Så är det Umåker. Valla kör ju finalerna. Sen lite Bjerke och lite Danmark. Och sen är det ju Sylvester. Loppet på Axvalla, den 31, som man kan titta och spela på. Men du, först och främst, vi pratar ju mycket om hästar i den här podden. 179 avsnitt, vi har väl nämnt kanske Vikings High Yield i 45 av dem, känns det som. Mm. Du har ju kvar intrycket när han var tvåa i ett utgångslopp till Kungapokalen 2018 på Perfect Spirit. Nu står han med två raka på vinsen, Sören, hur känns det? Mycket bra, det har ju visat att det är hög klass i den hästen. 233 925 kronor båda lopperna till vinnaren. Så han har tjänat 467 000 där drygt på två lopp. Bra, riktigt bra. Ja, men det är kul att se. Jag trodde ju, jag skulle inte säga att han var slut. Men man måste komma ihåg att Vikens Agil har gjort en hel del tuffa lopp under vägen alltså. Men han lyckas studsa tillbaka och komma i det där härliga läget när han har sån fruktansvärt spänst. Alltså det är så han kan studsa fram den här hästen. Yes. Hur ser du på dagens lopp? Du menar morgondagens? Ja, precis. Ja, jag tycker de är ganska svåra, ärligt talat. Mm. Jag tror det kan mycket väl komma en 30-otsare i lopp där man tror att man har vinnaren. Som visar sig helt fel. Mm. Vi kör ju finalen av Knutsson, eller sista omgången av Knutsson Rising Star Cup. Så det är väl spännande vem som tar hem det. Det är ju även en staty av Sebastian K på utsidan Åby Arena. Om man kommer hit så ser man den. Vi tackar också Toto-personalen och Åby-guiderna. Det har ju varit en omställning efter pandemin. Nu ska vi tacka av dem på onsdag. Bland annat Toto-chefen Staffan Lindberg som har funnits här sedan 1969. Det är längre än vad du har varit här nästan. Nej, det är det inte. Det är det inte. 68 har jag varit här. Jag har varit här i princip varje tävlingsdag sedan augusti 68. Det är starkt. Ja, det är starkt. Det är nog inte jättemånga som slår den sviten. Hur många har du? Vad menar du? Ja, men vet du någon, Bobby? Vilka vet du? Ja, det finns väl någon enstaka då, utav de äldre där som har varit väldigt, väldigt många gånger. De har någon liknande statistik nästan. Ja. Men jag kan vara den som har varit mest. Det är inte omöjligt alls. Ja. Vet jag att det finns de som lyssnar som kanske river sig i men absolut. Men det är ju ingenting att stå efter. Bara man mår bra och kan köra med det man gillar så är man ju mycket nöjd. Alla partenza på lopp 1. Sidan 4 i programmet. Jag sätter 5 Heartbeat Founder 1. Det här har jag tittat rätt noga på faktiskt. I svag för Scarlet Knight-hästar generellt.
Och det är ju Rigmor, det är ju din kompis Sören som jag, äger. Jag känner ju henne i alla fall sen Axvalla. Hon har ju varit duktig både som hästägare och till och med fött upp några hästar nu på slutet. Ja, det ser bra ut. Det är ett tvåordningslopp ska vi säga. Absolut. Det är ett svårt lopp. Jag tror det är många ganska bra hästar här. Vilka då? Ja, de där två innersta tycker jag känns fina. Om man, speciellt om man följer dem vad de gjorde i Halmstad där. När de var ett av två på 16 blankt i sina debuter. Det var ju jättebra. Sen den där Siva, du har sett att han har kvalat på 16 och en i maj på Kahn där. Det är ju, visar ju att han har rätt mycket innanbord. Så den kan nog vara en sån där som dyker upp snart. Gör det? Ja, det tror jag. Det sätter tvärtom. Ja. Tidigt pressad till en bra tid i kvalet, har inte alls löpt upp till de förbättringar eller de förväntningarna efteråt. Man tänker som man vill. Jag tror den är riktigt bra faktiskt. Hög kapacitet tror jag. V5 avdelning 1. Och här så pratar vi travlopp med stor ja. T. 1640 meter. Jag trodde ingenting på Natorp Bo sist. Då hade den spår 4 initialt i våldstart. Mm, det var väl i V75-1 den 11 december. Ja. Men det gjorde ju hela universum. Eller ja, det är en finaste. Ja, det var ju mycket skrik på den. Den ja. Har samtidigt varit med jäkligt länge i jäkligt tuffa sammanhang. Och var en sån här häst som det drogs växlar väldigt tidigt på. Men, alltså hästen i loppet här är ju Orkan von Heitabo. Säger jag rakt upp och ner. 17 starter i fjol, ingen seger. Där, då drar jag nästan öronen åt mig lite grann. Jag vet att han satt småfast i Hamburg där. När det var GS75 heter det spelet va? Som var på Hamburg den gången. Oskar Ella vann loppet lätt från ledningen. Ja, från spår 11 är jag inte så inne på den. Vad är du inne på då? Nummer 3, Arvid S. Hade det varit 2-1 hade jag varit säker på den. Men 1600 blir ju lite svårare, men den gör alltid bra på Åby. Alltså det här är en häst vi har kallat för starkad. Ja, absolut. Han är ju antitesen till 1640. Ja, det är han ju egentligen. Man är med bra tempo och sitter väl någonstans i andra spår där. Andra, tredje ut, så kommer han att vara med på linjen här. Det jag vill få sagt med Orkan von Heitabo, det är ju att när du har de pengarna som en sån här häst har på sig i Tyskland. Ja. Alltså över 30 000 euro någonstans. Då går det upp i silver eller guld. Ja, jag tror den har mött betydligt tuffare hästar, alltså även med tyska måttmätt då, än vad den gör imorgon. Men den har ett svårt läge. Det är ju sketläge. Ja, alltså, visst. Men vad ska man gå på då? Ekelon då? Den får man ju inte glömma bara för att den missade senast. För den hade ju haft en enormt svår uppresa till Åby den gången. 4,5 timmar hade han stått där och inte gjort någonting. Värmdes upp genom att springa fram och tillbaka på stallgången. Ja, så var det väl för att de skulle få upp den. Inte helt, alltså den kom när lopp 8 defilerades. Ja, och exakt. Den startade exakt i lopp 9. Ja. Men den har fortfarande tjänat 3000 kronor i andra spår den hästen. Ja, ungefär så. Jag gillar inte den. Rapids Tiger hade jag på den listan för 20-30 år sedan. Rapids Tiger? Rapids Tiger. Hur mycket den tjänar i andra spår? Nästan inte en krona. Och den var jättefin när den gick i ledningen eller vinnarrollet eller något sånt där. Då kom den flygandes. Hans Eriksson och broder Per Erikshäst. Var jättefin, men den dög inte i andra spår utan någon orsak. Sån där grej man alltid kommer att ha. Alltså det här är ju ett rätt dåligt lopp. Nej, men jag förstår inte varför du säger dåligt. Säg två bra hästar. Arvid S.A. Ja. Natorpsbo. Okej, så en som är missgynnad distansen och en som har sport 12 över kort distans. Yes. Det är bara för jag ska slippa säga Orkan von Heitabo som jag misstror det just i det här loppet. Jag säger att Mad Princess får loppet och kommer att vara bland 3. Och då kan han nästan lika gärna vinna om han får sin rätta löpning. Hur gör vi på V5? Epsilon precis likadant där. Och kommer den ner i slagläge så kommer den att vara mycket bättre än senast. När den dels hade en svår uppfart till Åby och att den hamnar i andra spår som den inte alls gillar. Hur gör vi på V5? 4, 5, 6 hästar någonting. Bra! V5 ja. Avdelning 2. Här är ju... Det är ju ett sorgebarn. Vid det här laget. Ett legend VS. Ja, jag hade 200 vinnare och det är ovanligt för att vara mig. Sist gång, den var med i det här treåringsloppet Axvalla kör. Ja, precis. Höstpokalen eller vad det nu heter. Det var den där lördagen va? Precis, men ja. 25 vänder, alltså det får man ta. Mm. Och vi envisas ju, vi spikar ju den näst senast när Stefan Persson kör den på Åby.
Ska vi släppa den? Och sucka, alltså jag suckar när jag säger ja, så tar vi upp den ordentligt till våren har fått en vinterträning till, för den är ju extra stor så den har ju behövt sin tid. Men när den lossnar, det vet vi ju inte, varken du eller jag. Du har ju sagt att man inte ska släppa hästar. Nej, men egentligen, och den har spår 1. Nej, den ska vara, men jag har ju nummer 5 Red Bull Pellini som en stark och lovande häst, så den tror jag ju mer på. Men det är klart att tvingas jag välja 2 så tar jag Legend VS också. Hur många? På grund av att jag inte släpper den. Hur många ska vi ha? Ja, 2 då. Jag tror det räcker gott. Det räcker gott, tror jag. Och så får vi inte glömma, vi ska vinna på Legend VS någon gång under våren i alla fall. När han har fått en ordentlig vinterträning på sig. Ja, men då har man ju black till det. Ja, det kan man vara. Man kan spara någon hundralapp i alla fall. Alltså det känns som att det blir inte helt ovärt att sträcka 7 lusen för Boko. Nej, det är inte helt fel det heller. Om du vill ha 3 så tar du den också. V5 avdelning 3. Ja. Jag hade ju ruskigt uppsnack på Jocelyn Beer näst senast. Det var ju G75 i november. Vi körde ju Team Ladegard. Helt rätt. Att vi lyfte fram Magnus som en otroligt duktig tränare. Sen sa ju Sjundesson något i stil med, nu kommer inte jag exakt ihåg det, men att det var nog fan topp 5 man någonsin har kört för. Och det är lite lätt att säga. Kanske, ja, du menar tränaren? Ja, kanske i vinnarcirkeln. Men alltså, det är ju Jocelyn Beer nummer 11 från Springspår. Det är väl 10 Marschi från Springspår. Det är ju mamman Mishape. God gammal eller mer. Ja, absolut. Koparna där som hade den. Det kan man ju inte säga annat. Men Ivory M, det blir min klara första häst här. Vad har vi på den då? Den har dykt upp hos Per Nordström nu senast. Den vann lätt. Och den har ju spetsläge och då har den ju lite gratis där. Så att det blir min första häst. Och så säger jag ju att man kan sträcka de där 2 du säger, 10 och 11. Som båda har springspår i 20 volten. Vilket är alltid intressant läge. Då kan man komma bra till. Ge mig en fräck 3% här. En fräck 3% är väl, ja, har jag någon här som är nummer 1 kanske, jag vet inte riktigt hur mycket spelad den blir. Men jag gillar ju Marcus Niklasson, han kan skrälla med hästar och här har han läget. Nu gäller det bara att få den felfritt. Då är han med i matchen som en outsider i alla fall, tror jag. Men du, alltså, hur galoppbenägen tror du Ivory Am från start? Ja, det där är lite svårt att bedöma, men jag räknar med att han sitter i ledningen snabbt. Och då ska han ha bäst chans i loppet. Så räknar jag. Vi går till V5 avdelning 4. Det är Knutsson Rising Star Cup. Den sista omgången. Tyler Mifsud jagar Henna Alme i täten. Mifsud kör idag 6 Global Action. Hur ser du på hans chanser, Sören? Den är väl en vettig. Men jag har väl den 5:an före i min ranking. För har du sett vad jämn den är? 12-tider varenda gång. Det är inte dåligt faktiskt. 5 lopp i sträck här och alla är på 12-tider. Som ju inte de andra bara slänger sig över en 12-tid i loppet. Så bra är de ju inte. Så jag säger att nummer 5, Rockstar Jolie, första hästen. Och tidigt sträck emot Global Action som nog är bra inne i formhänseende just nu. Känns ju tydligt då att Tyler Mifsud som jobbar hos Jörgen Lövgren har sagt: Jocke, nu lägger jag bra till här. Vad har vi i ladorna, så att säga, att de har matchats för det loppet. Och det räcker ju att han blir, vad blir det här, 4. Ja, han kan bli 4 eller bättre, så vinner han. Ja, men det ska han nog kunna klara faktiskt. Det känns rätt så ordentligt. Alltså nu kommer han ju vilja vinna, så att det inte blir smäck om att han inte kör för bästa möjliga placering. Men outsiderna i loppet är ju nummer 1 Strong Love och Lover och nummer 3 Belmondo, som är också en sån där käppast vi har. Belmondo, rätt som det sitter den där. Nu har den ett bra läge i alla fall. Men första S5 före 6. Men du kommer rätt så långt om du liksom går kort där, va? Ja, det tycker jag. Jag tycker inte man behöver gå jättelångt. Det är 3-4 hästar ska man kunna klara sig bra. Då vänder vi då till V8:an där förresten också. Borupsomani, den kan ju en hel del när den har sina bra dagar. Ja. Det, så kanske 5 om man ska sträcka sig riktigt långt. Nu går vi till V861, det är ju V5 avdelning 5. Och nu kommer vi ju in här. Vad gör man, vad gör man inte? Vart finns det värde i? Hur ska man räkna och tänka och analysera?
det här loppet, om vi börjar där. För här finns det ju, alltså det kommer ju vara 2-procentare som du kan tycka är jättebra i det här racet. Ja, jag tror nog på en som inte, ja, den kommer nog vara spelfavorit, men den är ju inte helt uppenbart att den är så bra som jag tror att den är. Det gäller ju nummer 1, Boke Palema. I ny regi nu, var jättebra i första starten, hade jobbat strålande innan den starten. Aha. Och kom i spåren och framtryckt sig till ledningen 1400 kvar och bara stack undan mer eller mindre opressad. En fin Love Your Ass som kommer att gå bra närmaste tiden. Det blir inte helt lätt att ta 20 meter på den från och 40 på de andra som kommer kanske och bli lika mycket eller mera spelade. Boke Palema är mitt drag i loppet. Draget, ja, men hur, ja. Vi ska ju liksom leverera, folk ska få hjälp med sina kuponger här. Mm. Spika om ni kommer så långt som ni inte har råd att gardera. Kommer du spika? Ja, det är US i alla fall. Ganska given US för mig. För jag tror klart mer på den när jag gör på. Jag plockar 2 som jag inte får missa. Det är ju Dolly Pagadi och Sato. Men jag tar även med Amor Levallo som jag väntar lite grann på. Upphämtningen senast var inte dålig. Så att kanske 4 AS där i loppet, men min US är nummer 1, Boke Palema. Det man vet i de här loppen nu någonstans, det är ju en härlig mix mellan proffs och lärlingar eller amatörer eller folk som äger sina hästar själva. Till exempel, vi har ju Chili Jordan i start 100 som Mats Nilsson kör. Exakt, exakt. Alltså folk tror ju på sina hästar. Då sitter man då i 8:e ut varvet kvar. Mm. I snitt kanske man får ut 3 hästar framför sig. I de här gänget kanske man får ut 5,3. Och då blir du per automatik jävligt mycket längre fram. Mm. Ja, absolut. Och det är det som skyddar lite grann Boke Palema om den går bra där. Det finns ju en egenskap som kusk som är lite underskattad som man kanske inte alltid ser från sidan. Och det är att köra i rätt tempo i ledningen. Och alltså inte köra för fort och inte köra för långsamt. Och se på Viktor Roslev bakom Gloster Gladiator som tydligt ökar kommer. Vejo över 3-1 var ju Bra statistik. Det närmaste poesi man har sett. Ja. Här ska ju Kim Eriksson köra sin häst precis så trött så att den går som långsammast kanske sista 50. För och har vunnit, det håller huvudet kraftigt precis. För de andra ändå. Och ja, men det är så jag räknar när jag har den som första stöd. Dessutom vet jag att hästen är under uppgång och efter Love You, så att det ska kunna finnas rätt bra potential i den här hästen. Mm. Utvecklingskurvan kan vara riktigt stark. Och vilket svenskt varumärke kallas Angelica Jonsson? Oh ja, det vet jag inte heller. Nej, det är inte så svårt. Hon kallas för Ica. Som oj. Skötte ju bland annat Love and Hate med den vann drottning Silvias för Svanset. Har jobbat på Palema i 100 år. Från till. Så att det är ju hon känner ju hästen jättebra. Ja. Men det finns ju många att tro på här för de som verkligen vill gråta ner. Skit i det. Du kopplar ju greppen. Ja, jag har ju den här. Jag tror ju på Boke Palema. För jag vet att han jobbade starkt senast och var fin i loppet. Och nu har det ett spetsläge. Riktigt bra spetsläge. Mm. Och då ska Kim ta fram precis det du säger. Alltså det här är ett Urberg-effekt helt enkelt. Det här är ju ett bökt och stökigt lopp. Ja, absolut. Det ska gudarna veta. Vi går till V86 avdelning 3. Och här får du säga vad du tycker. För det kändes som att jag såg en väldigt snygg dartkastning häromdagen. Oj. Det kändes lite som att jag kastade dart när jag tippade. Ja, men du har väl tippat i alla fall den här som har hög kapacitet. Men då ska den ju fungera också. Jag har tippat och den har alltså vunnit 1 lopp på 13 starter. Och galopperat 3 gånger i sträck nu på slutet. Ja. Men vad finns det här då? Alltså folk kommer ju betala över Danilo HB som att det vore en superkanon. Ja, men det är klart att den inte är. Så då är de ju fel ute. Men de kan ju tro på den för han har ett bra lopp. Men jag säger att den är nummer 5 gör en mycket intressant start. Nu snackar vi så här. Ja, det gör jag. Vad har vi? För att den gör ju första starten för Ole Johan Öster. Och den har 31 starter och 34 på Forus. Så han har bara varit på Forus kan man säga hela livet. Och segern som finns i programmet. Har du varit på Forus? Nej, inte i närheten. Har du inte det? Nej, aldrig. Lite överraskande. Nej, jag har varit på Bjarke och Momarken. Jag har faktiskt bara varit på 2 norska travbanor. Momarken och Bjerke. Jag har varit på 3. Ja, titta.
Okej, Mahalo. Första ja. Olle Johan Östre. Ja. Det är ett plus. Tror jag. För det är och den har bra toppmeriter. För den var riktigt fin när han vann där. 17 juli på Forus. Då tryckte han sig till ledningen från andra spår i första sväng. Och höll så där som du sa förut att Kim skulle göra med Boke Palema. Den höll sig två längder före de andra och han släppte dem aldrig nära sig. Den såg riktigt trevlig ut i kroppen i det loppet. Så jag satte klart plus. För den, går den så och det är första Olle Johan Östre här så att han har den ju säkert jättebra när den dyker upp i ett lopp. Så att om jag lägger lager på lager på lager så kommer jag till den att han har riktigt bra chanser i hela. Den har ju återkommande också matchats mot längre distanser. 4 av 5 ja, starter är ju över. Exakt. Alltså det blir ju Forus voltstart 2640, 2550 meter. Mm. Är den 960? Nej, jag får se på det för distans på den banan. Ja, är vi? Vi är i Stavanger. Ja, just i alla fall. Jag tror den är 960 meter i omkrets. Men jag är lite svävande där, för jag har aldrig varit där. Det blir ju lite på spåret nu. Ja, det blir det. Victor Itilli vann väl Forus Open med Erik Karlsson. Ett av de få stora grupp 1-loppen. Alltså bland de sista han vann i sin sagolika karriär. Victor Itilli, ja. Alltså, 12 var så always ready. Ja, den får vi också. Den kan mycket väl vinna loppet. Den är tidig om den löper upp till rätt kapacitet och form. Alltså, vi dissar ju Daniel HB, eller jag dissar ju Daniel HB. Jämn och säker, bra läge, bra kusk, så att den är i A-gruppen. Ja, fast en häst... Kanske svag A-grupp, men... Alltså, den är sträckad till 49%. Och det är den så mycket, ja. Det första du säger är jämn och säker. Det är inte klackarna i taket. Ja, precis. Det är inte klackarna i taket, men den kan vinna ändå. Det är det man jobbar mot som spelare, att det kan dyka upp sådana här. Alltså det här är ju, det blir ju kul alltså. Luke Diablo sträckat på 15%. Nu är det ju inte omsatt supermycket. Den torska alltså på P21-loppet mot mot Ljunggren senast. Mm. Ljunggren som för övrigt small med en älg två tre dagar tidigare. När han hade en seger på Axvalla. Du vet, med den här gamla den här gamla berghästen som Tornado Dream, precis. Så han krockar med älgen utanför Borås, fortsätter köra, hästen står alltså kvar i transporten, klarar sig oskadd, kommer lite sent till Axvalla, hästen går ut och vinner. Alltså vilken snack om tur i oturen ändå. Att allt gick bra. Nej, du, här får vi ju måla alltså. Ja, minst ungefär som förut, 4-5 hästar. Man kan även chansa på Mahalo om man är på det riktigt fräcka humöret. Mahalo, för att den kan vara klart bättre nu hos Olle Johan Östre. Men han tar den från en mycket bra tränare, Rune Wig, så det är inte säkert att det är på det viset. Hur högt håller Rune Wig? Ja, men jag har ju aldrig varit på Stavanger. Jag vet ju bara att han dyker upp på Bjerke ibland och har bra hästar. Så det är klart jag håller honom högt. Men det är ju mer på den statistiken. Jag vet inte mycket om honom egentligen. Alltså det är ju en ruskig attityd på den här matchningen från Östre. Ja, han åker det. Alltså, vad har vi? Vi har 9 till, vi har 28 mil från Hornmarken. Ja. Det är dubbla covid-test och visitnorge.no och allt. Men alltså, så här, han vill ju någonting med det här. Men de har ju säkert lopp hemma Bjerke 20-75 mellan dagarna. Mm. Den kanske kommer komma ut fler gånger. Men någonstans... hade han kört 21-2000 meter när han var kall och drog ett bakben, så hade han nog inte anmält, om man säger nej, så. Nej. Och vi vet ingenting om... Du ska inte säga något jobb som du inte vet något om. Nej, men alltså, det måste ju varit bra. Alltså, han går nog på det där intrycket. Han har nog det i sig att han har ett fint intryck på den. Ungefär som när han vann på Forus där i somras. För det var alltså riktigt bra. Den såg fin ut där. Alltså, sträckmässigt så är 10 Major Chamore betydligt hetare än Danilo HB, tycker jag. Alltså sett till, nu hon är sträckad på 0% Major Chamore, eller han. Danilo HB blir ju kanske favorit. Den är inte riktigt så dålig som raden antyder. Och det här var gött att få den i 26 starten, första segern. Du har rättighet att sträcka den, absolut, om du vill det. Ja, du, nu får vi gå vidare här, för det här var ju hela havet stormar också. I V86 avdelning 5, Toto-personalens lopp. Ja. Okej, om vi börjar med hästar vi har sett på Åby, och så ska vi liksom reda ut lite vad vi tog med oss från de senaste starterna. Vi börjar med 2 Hipster K som debuterar för Björn Norén i början på november. Sören, du såg hästen noga. Du analyserar både uppvärmning, provstart, lopp.
Ja, det sa mig inte så jättemycket om jag ska gå ut med den som att han har en bra chans. Jag kommer inte till det. Den var väl slagen med 100? Ja. 70? Den var i alla fall kraftigt slagen i loppet. Han sågs aldrig riktigt med chans. Så att jag vet inte riktigt hur han ska kunna slå Brady till exempel, som jag tror är en ganska bra häst. Du såg Brady senast, du viskade programmet, vad hände? Ja. Någonstans 4-5 invändigt, slängdes ner på open stretch när han kom där 105, kom i det läget 150 kvar, blev galopp direkt. Jag tror han hade kommit med en fin spurt där faktiskt. Men han satte den i fjärde in? Vad skulle han göra? Han stod med bakspår den gången, det var inte mycket och han letade sig väl fram och ville tjäna några meter innan spurten skulle dras upp. Den här är bra alltså, den här är nog mycket bättre än den du har pratat om förut, hej. Ja, precis. Jag tror ju mycket mer på denna. Men du hade dagens bästa värmning på fem King of Greenwood. Ja, och den kan komma nu istället. Vad gjorde den sist då? Fjärde utvändigt, försökte en rätt snabb attack, 600 kvar. Var småseg redan 300, det var inte riktigt vad jag hade räknat med. Men nu kan det vara spetsläge istället. Det finns en chans att den kan trycka den till spetsar. Så att den kommer att ligga betydligt bättre med i alla fall. Så att jag ger den en chans till. Den ser ut som en bra häst. Och det går jag nästan alltid på. Sex, Let It Be Steel. Gillar du? Gillar inte jag? Jag gillar den, men jag tror inte den har någon stor chans i loppet. Åtta, Vasco. Ja, duger gott här. Såg du ett jobb den 9 december inför tävlingarna, antar jag? Mycket bra. Mycket bra. Vad sa klockan? 15.3, 2000 meter. Oj! Det var riktigt bra. Vi ska komma ihåg 9 december, det var inte High Chaparral-bana då alltså? Nej, absolut inte. Och det var då när bergaren åkte hem efter det jobbet, för han kände sig dålig. Han hade ganska hög feber när han kom hem tydligen. Så att han strök sig den dagen, körde inte de loppen han skulle, men han körde Vasco i det jobbet. Och för att sätta det i en hur fort Robert Berg kör med sina hästar kontext. 15, det är rätt så bra. 15-3, 2000, det var ganska bra. Ja, men alltså det är rätt så fort. Ja. Det är sällan han är i de farterna. Hästen har ju 13 i rekord liksom. Mm. Det är som om han skulle köra 12 med Hail Mary. Ja, jag har två hästar i loppet. Det är nummer 4, Brady, och det är nummer 8, Vasco. Som man ju lånar Peter Ingves till det på grund av att han kör lunchtravet på Bergsocker imorgon. Mm. Alltså, sen om man kollar på den här fyndhörnan. Det vet jag inte om det blir. Men ett Ninjas Boy. Ja, byt regi nu. Känns ju som att den har aldrig liksom varit riktigt, riktigt 100. Även om den var bra i Kristoffer Eriksson. Man ser ju nästan, det är ju vinna eller försvinna. 6 segrar på 25 starter, mycket galopper. Jag tycker den gör rätt så intressant debut för Johan Untersteiner. Alltså, jagar man skrällar här. Så gillar ju den där Eric You Know. Det kan man ju säga i den här podden. Den var ju så pass bra så till och med Oscar Urberg lyckas vinna lopp med den. Han var nöjd när jag kom till vikarummet dagen efter. Ja. Då sa han så här att nu händer det, sa han. Nu är det för första gången på 2 år eller sånt där. Oj. Det är klart man häcklar ju varandra lite. Eller jag kan häckla Oscar. Det är därför man inte har körlicensen själv. För du kan ju ingen hålla på och säga att hur gjorde du där eller hur gjorde du Nej, för du har inte kunnat gjort något fel om du inte har precis. Kört. Nej. Sen gillar man ju 13 Gerspore. Och jag trodde du skulle säga nummer 10 TJ. Som var riktigt fin senast. Alltså det lät på dig som du hade 4-8 som A-häst. Ja, absolut. Sen har jag ju ett antal spelvärda outsiders på lite längre sikt. Och de nämner jag nu i alla fall. Men 4-8 tycker jag nästan räcker. Jag tror jag tog bara de två i mitt GP-system imorgon. 4 och 8. På grund av att jag hade Vasco i det här jobbet. Och jag ville verkligen försöka vara med om den vinner. Men jag är inte säker på att han kan slå Brady. Känns som att jag har lite fördel kring den här omgången också. Det får vi alltid hoppas. Nej, men nu är det jackpot. Folk kanske liksom har tid att titta på trav i jul och sådär. Fördel, nu sätter man sig på en jävligt hög häst här. Ja, det gör du. I och med man tittar på så mycket trav och även kan se vilka hästar som möter varandra. Om vi bara liksom rabblar upp då, just nu Brady sträckat på 8%, Vasco på 13%. Det är väldigt lite kan jag säga direkt. 36% på Let It Be Steel. 22% på Hipster K. Du kommer ju skratta till banken om du får bättre odds på Brady än Hipster K. Ja, det är, jag tror mycket på Brady här. Ja, det hör jag. Det här blir kanske inte den kortaste podden vi har gjort, men det finns ju så jäkla mycket att prata om. Vi vänder blad till V86 avdelning 7. Återigen 15 hästar.
Ja. Och jag har ju satt 4 Blue Hills Wind i ett fack där det inte är en bra häst. Och jag har ju lärt mig den hårda vägen efter många år med Leysen att man får inte göra så, man måste kunna ta omtag. Mm, och det tycker jag absolut. Får man ju göra det, för det är ju egentligen 3 raka ettor som står där, de galopperar oturligt på Jägers. Och det var V75. Funkar ju bra på skor senast i snöstormen. Men alltså, fan, det är ju ingen man håller i handen direkt. Jo's Face är väl bättre häst. Är den det? Ja, det är det. Den är riktigt fin hos Peter Runtersteiner nu. Här lånar han ju också Peter Ingves. Vilket ju sällan är fel. Det är ju, men det är ju sällan fel att göra det. För... Varför kör han Prinsens Kloster? Ja, men han gillar ju hästen och har väl naturligtvis ett förhållande till den hästen på något vis. Vi har med Use Face också. Ja, men den är rätt så sent in i hans regi nu. Sven Melander äger. Ja, precis. Och även, det är väl Danne Stråhed man säger. Mm. När en flicka talar skånska. Det är ju en av hans stora hit. Ja. Men du, vaha. 8 är bättre än 4. Bättre chans i alla fall. Men båda är nog i alla fall i A-gruppen. Det tror jag i det här loppet. Sen väntar vi ju lite grann på nummer 12 också. Att det händer någonting ordentligt där. Men ska man inte sätta sig ner kring den alltså? Vad menar du med det? Har den någonsin varit bra sedan den kom till Kristoffer Eriksson? Nej. Var den inte bättre hos Björn Öckling eller vem det var nu som hade den? Jo, men då var den i alla fall, så jag trodde att det var en stor championatsfinalist ett tag där på vårkanten i fjol. Det är ju, så pass tyckte jag den var. Men nej, den har inte kommit upp till den, men det kan ju komma ändå för att det finns ju en del fart i den. Och här har den ett intressant läge. Intressant, styrkan är väl mer än farten kan man väl säga. Och det har den ju, har ju alltid ett stor nytta utav. Att den har mer styrka än fart. Det är tycker jag en mycket bra egenskap på ett sto. Men 8 före 4 och så kommer jag väl till nummer 12. Om jag ska ta en till. Sen gillar jag ju nummer 14 Miss Moneypenny också. Den tycker jag ser härligt bra ut. Men den har ett bakspår i 20-volten. Det är inte helt att. Lurigt lopp, man får vara stängare på något sätt. Sen ska man ju revidera sin åsikt något. Alltså det är ju inte för inte att det blir 23 mille första andra V7 med skotvånget. Nej, det är det blir mer mjölksyra, det blir mer häst och lite mindre utrustning. Så då kanske det är lättare att komma in i matchen. Alltså står man 20 tillägg på sommaren och då kan alla hästar springa 12,5 sista varvet. Och ska man då springa 20 meter längre än den hästen som är i spets, så är det jäkligt svårt. Alltså Nikita Breithaucht. Mm. Den vill jag kanske ta med, om vi säger så. Sen så är det Hicko Miss Champagne. En av våra... Ja, vi pratar sällan illa om den. Nej, det gör vi ju nästan aldrig. Nej. Den gör väl en av de karriärens sista starter. Tror ska jag. Den betäckas? Tactical Landing tror jag var på tapeten. Oj då, ja. Men du, alltså, vad har vi sagt egentligen? Ja, vi har sagt mycket. Det låter ju som att den är spiken på boken Palema vid 86-1. Den är ju liksom mer... Den är spelvärd i alla fall. Ja, och samtidigt är inte här med det var mödd och tvungen. Det var ju väl ett av Stockholms stadsråd som skrev det. La den lappen under sitt sigill inför Stockholms blodbad den... Ja, när var det? Det var på 1300-talet, va? Jag tänkte säga 8 december 1512, men det kan vara helt fel. Ja, det är nog... Det så han klarade sig. Vasa då, det var det så sent var det. Christian Tyrann slog väl ihjäl allihopa, förutom han kunde hävda och kolla under sigillet. Men, Boke Palema. Åby. Mm. Spik. Ja, det går gott att spela den. Jag gillar den, jag tycker han har en precis perfekt uppgift. Sen, om du får liksom, om du ska ranka dina första hästar i de övriga loppen... Ja. Så känns ju ändå som att Use Face tycker du har större segerchans än både Brady / Vasco Mahalo eller Weekly. Mm. Alltså att Use Face har en rätt så hög vinstchans i omgången. Det har den. Den är obesegrad i Peter Untersteiners regi också. Och den har ju haft Peter Ingves som kurs alla 3 gångerna. Så att man ändrar ju inte på ett vinnande lag helt enkelt. Det kan vara vinnaren igen. Mm. Men du, den här podden vore ju som vilken annan podd som helst om vi inte gick inom lopp 10 och pratade minst lika länge om det. Mm. Och detta är ett treåringslopp där
Jag tror folk inte fattar hur bra Sex Peach har varit. Ja, den här vinner han nog ganska lätt, tror jag. Det tror du? Ja, den tror... Den följde den där Pusher i Vine där. Sista 700 när han vann här på Åby. Och då gick ju förbi säkert. Och den Pusher i startade ju på Halmstad i V75 nu. Men den här tar en liten annan väg då och går ut här istället. Och den vann ju... loppet efter på Cherry Vine. Ja, precis. Det är jättebra. Det, jättebra. Då lyfter man ju fram den. Mm. IAO. Nummer 2. Den är ju döpt. Ja, det är kul namn faktiskt. Ska vara döpt i... IAO. Den vann ju debuten. Och jag tyckte det såg ut som en rätt så fin häst. Och sen så följer jag ju vän med Eva Boel på Facebook. Ja, men det är ju, och Eva, Eva och Sören bor ju en bit utanför Halmstad, jobbar hos Peter Unters och bägge två. De kämpar med sina hästar, ska gudarna veta. Det är tappskor och det är snöstorm och det är kallt och jävligt. Så att jag har väl en extra tumme av sympati då för dem. Men Sex Peach går ut och bara vinner. Ja, det tror jag. 6 före 2 då kan vi väl säga. Mm. Att det är tipsen i loppet. Men kanske även nummer 10 är lite intressant där. Icebreaker Sisu. Inte så dum och... Visserligen femte spår i 20-volten kan ju betyda att han tappar några längder i onödan. Men varför inte? Det är nog en rätt bra häst på gång nu. Mm. Då vi ska avsluta. Ja. Och det gör vi med 3 stycken vinnare. Ja, det kan vi gott göra. Jag säger Brady som en kul vinnare. Ja. Jag säger Red Bull Pellini som jag tycker har en riktigt bra uppgift där. Och så vill jag ju inte gå ifrån Peter Ingves på Just Feister. Den tror jag en hel del på. Så att det är de där man... Du nämner alltså inte Boke Palema? Nej, den ska vi ju spela nu. Så att vi, alltså på vi, men sträckar den som en spik helt enkelt. Ja. Då chansar man ju lite grann i och med att det är ändå ett par bra hästar emot. Men visst, Boke Palema är ju helt klart på den listan. Mm. Att den kan vara med på de här spelbara hästarna. Mm. Jag tror mycket på den. Jag tror inte på någon annan i loppet i alla fall som första. Om du får önska dig någonting i julklapp, vad som helst, vad önskar du då? Faktiskt har jag önskat mig en ny pyjamas. Det är sånt gillar jag. Sånt gillar jag, men det är ju till min dotter jag säger det till. Och det tyckte hon väl var bra att hon hade någonting att inrikta sig på. Okej. Ja. Jag tänkte att du säga att den eländiga pandemin tar slut. Ja, men det gör väl alla. Men du körde pyjamaskort. Ja, precis. Ja. För er som tycker det här låter spännande, om man kan göra det, så finns ju våra andelar på atg.se/åbytravet. Och jag drömde faktiskt en mardröm i natt att jag hade missat att lämna in en V75. Igen. För jag hade ju slog den då? Tänk att man snackar om psykisk ohälsa och arbetsmiljö. Att man drömmer om sådana saker. Ja, du vet inte om den gick in eller inte. Du kom aldrig så långt. Nej, det var bara den här panikkänslan att loppet går om man tittar på det om man inte hade lämnat in. Det finns ju på atg.se/arbitravet. Har man problem med ett spel så finns stödlinjen.se för där man kan tänka lite mer kring det. Och man måste ju vara 18 och ha en riktigt god jul på er. Och detsamma till dig, Sören. Ja, tack. Så hörs vi. Ja, hej då. Det får vi gott göra.